någon. Tänk när de går där vid vägen. Och så när folk är ute och går, då liksom går de bland vägen. Den kommer ju från er, den, ja. Småkalvar är det här. Kan ni gå lite framåt så alla kommer hit. Här blir de också jätterädda. Sen flyttar man in dem hit. Och här är det plats för 10 egentligen. Och nu är det lite överfullt här. Och därför är det bra att han hämtar tjurarna. När de är avart. Vad är tjurarna? Flytta dit. Vad är tjurarna? Alla som har nummer på över 1000 i alla det här. Ja, titta det här. Nu har de plockat av de här som har flyttat 4 stycken. Tjena, alla, titta halvan. Det är
Då har de där runt halsen så här, och så går de in här i den här apparaten. Och då står det så här. Ja, nu kommer kossa 1417 in hit. Och då vet den här hur mycket mjölk den får. Så här är som en mjölkapparat. Man kan gå in och dricka lite. Det var ingen nytta med. Är det gutten? Ja. Så kommer den mjölk sen. Mm. Men det ska man inte göra, vet du. Även om man kan, så får du inte. Jag tycker det här är bra. Jag vill inte gå. Han slickar mig på benet. Nej.